Jeg tycker att det är roligt, han. Jag tror bara att det är roligt, vad ska jag göra? Jag tror det, men... Jag tycker bara att det är... Jag tycker att det är roligt. Jag tror att det är... Jag tror bara att det är roligt, ja. Jag tror bara att det är roligt, ja. Jag tror bara att det är roligt. Det er rød røyk som er ute. I guess you can't wait for you. I'm watching. I think I see where I can see.